Magnus Edlund, första passet genomfört här på träningslägret i Belek. Kan du berätta lite om hur försäsongen har lagts upp i år? Ja, det har väl egentligen tagit lärdom av förra året och vi tyckte att vi hade en väldigt bra försäsong och egentligen har vi kopierat den. Så att vi startar ju i fjol i Spanien och det gör vi likadant fast nu är vi i Turkiet. Vilka svar vill ni få under en sån här träningsvecka? Vi har ju lagt upp försäsongen så att vi körde väldigt fysinriktat före jul och nu vill vi egentligen fylla det här med mer att mycket fotboll då. Så att det är väl egentligen det vi fokuserar på här och grundspel, off-def, lite fasta situationer och rejäl dos med dubbla pass varje dag. Det flöt på bra. Målet var att försöka komma igång lite och känna lite på mattan. Och det känns gött att vara igång och få känna på riktigt gräs också. Det är skönt. Du kommer inte stanna här med laget speciellt länge. Kan du berätta varför? På måndag. Imorgon blir det. Åka iväg till Abu Dhabi för januari-turnén. Så det är såklart tråkigt att jag inte kan vara här hela veckan. Men det blir nog bra med landslaget också. Kan du berätta lite om vad ni kommer göra där på landslagslägret? Ja, vi kommer att träna på och spela två matcher. De ska bli riktigt spännande mot Island och Moldavien. Så det ska bli inspirerande såklart att få spela matcher så pass tidigt och komma igång ordentligt. Så det ska bli spännande. Första försäsongen med IF Göteborg. Vilka är fördelarna att vara med från början? Det är ganska bra. Man får springa mycket och sånt. Styrka mycket. Sen får man liksom en liten belöning nu. Står här i solen och mår riktigt bra. Kan du utveckla den här känslan att gå ut på gräs för första gången här? Solsken, väldigt varmt. Ja, men alltså det är ju... Jag spelar ju inte fotboll för att springa runt i hallen och göra knäböj och sånt. Det är ju det. Alltså man spelar ju för den känslan, du vet, gå ut, känna gräset. Man luktar det nästan, man känner på bollen och sånt. Får ett helt annat spel, ett helt annat touch. Ja, mycket bra är det. Vad vill Lasse Wibe förbättra i sitt egna spel säsongen 2014? Ja, det finns olika grejer. Jag tycker försöka hålla upp mer fart i mitt spel. Även om det kanske är det jag har gjort också, då kan det fortfarande bli bättre. Sen tycker jag sista fasen av mitt spel, sista inlägget, skottet, det kan jag göra mycket bättre. Få en lite bättre känsla. Jag tror faktiskt jag har kanske varit lite för stressad. Nu känns det som att jag lugnar mig lite mer lugn nu och sånt. Det tror jag kommer bli, ja, gör det mycket bättre tror jag. Vem delar du rum med här på lägret? Den andra dansken i laget, Emil Salomonsson. Så att vi har såklart det bästa rummet och ja, en jättebra känsla. Det är liksom koll på allt och ingen hobbyskobis eller någonting.